Nu kommer de yngsta designersarna fram. Ja, designersarna, det kanske inte heter så. Men ni vet vilka jag menar, de som har designat kläder här ikväll. Elever från Ljungstedtska textil- och designhantverksprogrammet kommer att komma fram här. Och vi ska även säga att Ljungstedtska har bidragit med både modeller och stylister här idag. Så det är de som har haft bråda dagar här bakom och sminkat och fixat hår. Och jag kommer berätta mer om kläderna alldeles strax när modellerna från Ljungstedtska gymnasiet kommer fram. Varsågoda! Vem var det då? Och en kjol i konstläder som är gjord av Alexandra. Hennes kuvertväska är en väska av UF-företaget Party Maniac UF. Nästa modell heter Andrea och hon har sin egen kostym på sig. En byxdress gjord av Andrea Nörby och den är gjord i ull. Hon har en blus som är sydd av Andrea Nörby och leggings som är sydd av henne själv. Och hon har också en väska av Party Maniac UF. Därefter kommer Jelin och hon har en linnen topp av Ellen Jonsson och byxor av Ellen Fellgren. Och sist ut är Rebecca som har en klänning som är sydd av Naomi Gustafsson.